Jag tycker att problemet är att vi är helt översköljda av olika fora där vi ska träffa och lyssna och lära oss. Och det är nästan alltid stora seminarier, det är konferenser och det är workshops och allt vad det är. Men det är väldigt sällan som man verkligen får fundera igenom en fråga och se en otroligt intim miljö ställa specifika frågor till en forskare. Och det är ju det som är tanken med det här. Det är just den här intimiteten och att man verkligen får till en dialog. Nej, men det är ju helt fantastiskt. Jag tycker det är helt underbart. Jag tar med mig alla frågor och sen tar jag med mig alla kommentarer när de kommer ut. Och då är det, jag hade två amerikanska fotbollstjejer här som spelar fotboll professionellt i Sverige. De visste inte vad det var för kö de stod i. Och jag sa att det är inte bara ett pariserhjul, Ferris wheel som det heter på engelska, utan här måste ni förbereda några frågor. Och sen så träffade jag dem när de klev av. Och då sa de att nej, men nu förstår vi hur en förpackning som är papper som är vaxat, nu förstår vi hur det funkar. Nu vet jag vad jag ska göra med mina sopor. Och det här var ju så otroligt roligt, för att från liksom att inte ha tänkt och sen kliva av bara 10 minuter senare med nya insikter, det är det har handlat om. Jag tror att det är så otroligt komplicerat. Så att om man drar i ett snöre så liksom blir det fel på något annat ställe. Och jag tror att det är den här komplexiteten som gör att det går så långsamt. Sen är det klart att det finns stora organisationer. Det finns globala organisationer och människor ska träffas och de ska positionera sig och de ska ta ställning. Det är en otroligt komplicerad process att få till någonting. Ja, så vi jobbar ju, vi väljer områden som vi vet att människor har mycket synpunkter på. Och så blandar vi ihop praktiker och forskare. Det tror jag har blivit nästan vårt signum, det här att vi får lite korsbefruktning. Så då har vi en praktiker som säger, jag vet inte hur vi ska lösa det här problemet. Så har vi en forskare som säger att ja, men den aspekten har jag inte tänkt på. Och så får man igång en dialog. Och det här har vi gjort på område efter område. Det kan vara mode, det kan vara energi, det kan vara logistik. Så det är det ena jag tycker. Det andra är ju det här att nå unga som har just det här vidöppna sinnet som vi längtar efter. Att vi alla skulle kunna ha. Och där har vi gjort en hel del aktiviteter och verksamheter som har fått väldigt stor respons faktiskt. Jag känner att mycket negativt har hänt under min tid. Det skrämmer mig, för det är ändå en väldigt kort tid i världens historia och jordens historia. Så att jag blir skrämd av hastigheten i försämringarna. Men samtidigt så tror jag är ju utvecklingsoptimist, så jag tror att om människor verkligen förstår vad de ska göra så kommer det hända.